Jag heter Jonas Nordström och ska prata om intuition som ni använder hela tiden. Men jag ska prata lite om en metod för hur man kan använda den för att sortera bort information och för att välja till den information som är viktigare för oss. Och jag ska berätta en liten berättelse först. Det här är vår gamla Volvo 245 orange del. En del kanske känner igen den. Men när jag var barn så frågade jag pappa en gång när jag var 6 år gammal lite kritiska frågor om riksdagen. Och efter 5 minuter av idogt frågande och han försöker svara på det, så säger han: du får vänta tills du blir äldre, då kommer du förstå det där bättre. Och jag väntade i 6-7 år till, och sen så frågade jag min styrfar, som är pappa nummer 2 då, som kör den här bilen, på infartsleden till Karlskrona där jag är uppväxt, och han pressar upp den i 90. Och de här bilarna, de går i 90, då kanske en del av er känner inte igen dem, men då börjar det skaka rejält. Och då brukar han klaga på alla som kör förbi att de kör som förbannade galningar för att de hade råd med en nyare bil. Sen köpte han en nyare bil, då körde han som en galning själv. Men den dagen så tog jag tillfället i akt och frågade lite frågor om regeringen, som jag var lite förundrad över vissa beslut de hade gjort. Och styrfar var militär, så han satt i sin M90 direkt där och var väldigt allvarlig, skjutsade in mig till stan. Och han får nästan en chock och fryser och stirrar blint på mig till höger och kunde inte förstå vad jag frågade om. Hur kan du ifrågasätta regeringen? Det är det bästa vi har. Fattar de ett beslut så är det så. Det behöver man inte fundera på, man behöver inte ifrågasätta det. Så det var en del av min uppväxt. Gradvis så började jag sluta vara lika nyfiken och lika kritisk. Men det kom tillbaka. Som tur väl, 13 år senare. Jag hade kvar det lite under tiden. Men pappa var militär, jag upprepade samma misstag då. Vi gör saker för att lära oss. Så jag upplevde 3 krig. Dels på Mellanöstern, i Mellanöstern under första Gulfkriget. Både vid Israel och Egypten. Sen så började jag jobba för försvaret ett antal år. Dels på Balkan under kriget i Kosovo. Där jag läste albanska och lärde mig olika samtalstekniker för att prata med människor. Och svenska trupper används i första hand för att skickas till, för att skapa fred då. En liten paradox, försöka använda vapen till att skapa fred. Men det insåg jag lite senare. Och det var i Afghanistan 2002, i början av kriget, när USA, Storbritannien och andra länder invaderade Afghanistan i hopp om att försöka skapa fred, och säkert en del andra anledningar också. Därefter kom jag hem med massa frågor och desillusionerad. Och då började jag resa att återigen börja ifrågasätta, varifrån har jag fått min information? Och temat idag är informationsöverflöde. Hur sorterar jag på det? Och började en 5-årig resa som slutade med att börja med barndomspassioner igen. Idrott, kitesurfa och flytta till Hawaii och börja plocka bananer. För att jag älskar frukt, precis som pappa. Men jag började också doktorera i en barndomspassion då, psykologi, intuition. Och det är det vi ska prata lite om idag. 3 minuter har gått. Ska se om jag har koll på tiden här då. Massa ord ska innas med. Så Alvin Toffler, en futurist, sa redan på 70-talet i sin bok Future Shock att om 3 decennier kommer vi i väst, miljontals människor, uppleva en kollision med framtiden. För mycket förändringar har skett på för kort tid för de flesta. Och trögtänkta människor som mina föräldrar och jag och massa andra som har för lite elektromagnetism i hjärnan hinner inte med den snabba utvecklingen som dagens ungdomar åstadkommer med ny teknologi. Till exempel Wikipedia, YouTube, Twitter och så vidare. Smartphones, appar, samtidigt som vi har traditionella institutioner med mer auktoritet som regeringen och riksdagen och universitetet som producerar vetenskapsrapporter. Vad Toffler pratade om var att i resan från industrisamhälle till tjänstesamhälle eller informationssamhälle så är det informationen som är viktig. Dock så är det lätt att i evolutionen som vi ser där uppe så blir det informationsöverflöder, en term som Toffler skapade redan på 70-talet, när vi blir för stressade och desorienterade av all den informationen
Och vi försöker antingen göra mer på samma tid som då leder till att det kan börja pysa i öronen. Eller så tvingas vi att hitta nya sätt att sortera och framförallt avgränsa. Och informationsflöde behöver inte vara något negativt. Precis som den här killen sa, David Allen, som har skrivit en bok om hur man får svart bälte i att vara effektiv. Högst intressant i dessa tider av informationsöverflöde. Men det är inte informationsöverflöde som är problemet. Om det skulle vara det, skulle du dö av att gå in på ett bibliotek. Och så är det ju inte. Det är oftast ganska behagligt att gå in på ett bibliotek om man gillar böcker. Så vad är lösningen? En lösning som jag föreslår, min hypotes som jag själv försöker leva efter, det är att modellera de gamla universalgenierna. Inte för att jag lyckas så bra med det, men Michelangelo, Da Vinci, det är fina förebilder, och Einstein. Alla de använde intuitionen och höger hjärnhalva och var kreativ för att få tag i information och kunna sålla bort väldigt mycket information. Och Einstein pratade om hur han upptäckte relativitetsteorin, hur energi kan omvandlas till massa och fram och tillbaka. Genom att sitta i badkaret, slappna av och vara tyst, som vi pratade lite om tidigare, Silent University. För att i utrymmet mellan tankar få upp idéer som är nyskapande. Och Einstein beskriver i en intervju hur han aldrig skulle kunna komma på nya idéer och inom vetenskapen. Hur vi inte kan komma på nya idéer om vi inte har utrymme för kreativitet och intuitionen. Så finns det någon evidens, någon bevis på intuition? Det finns väldigt mycket evidens. Annars skulle jag inte kunnat doktorera på det, för jag har använt mycket annan information. Och det finns en som heter Klein som har forskat på brandmän bland annat. Men vad man sett hos duktiga affärsledare, entreprenörer, sjukvårdspersonal, stridspiloter och brandmän är att de oftast inte använder traditionellt analytiskt tänkande, där vi sätter upp ett problem, delar upp det problemet i tre lösningar, tittar på för- och nackdelar och sen tar en plan för att genomföra det där. Även om det fungerar bra, så oftast gör vi inte det. Vi fattar ungefär 50 000 beslut per dag. De flesta av dem är automatiska. Morse tog jag på brallorna och var lite galen och tog höger ben istället för vänster ben. Men jag var tvungen att fatta ett medvetet beslut att göra det annorlunda än i vanliga fall. För oftast upprepar vi mönster. Så vad Klein märkte hos brandmän, det var att en brandmansledare tittade han på och intervjuade efter en olycka. Och då kom han till en liten köksbrand som vi ser upp till vänster. Och normalt en köksbrand är inte speciellt farlig. Så att de står i intilliggande rum med sina brandmän och besprutar med massa vatten. Men av någon anledning så släcks inte branden. Och rent instinktivt, intuitivt får han en känsla i kroppen. Kroppen drar samman och han blir beordrar sina män och drar sig undan därifrån. Efteråt vill man veta vad som skedde. På grund av att ett antal sekunder efteråt så brakar golvet ner där de stod. Och hade de varit kvar i rummet så hade han antingen en del av de brandmännen dött eller blivit allvarligt skadade, kan vi tänka oss. Så när Klein intervjuade efteråt för att få reda på hur fungerar din inre process med intuitionen. Och min doktorering handlar om att titta mer specifikt på sinnesintryck i kroppen som är kopplat till intuition. Det är viktigt dock att skilja det från magkänsla. För känsla i magen kan vara något helt annat än intuition. Intuitionen är oftast mycket mer subtil bortom det. Men vad man märkte hos brandmannen var att automatiskt och undermedvetet hade han tagit in massa signaler. Och sen jämfördes det med tidigare erfarenheter. Och då kallar man det expertintuition. Hur experter med mycket kunskap och erfarenhet kan jämföra en ny situation och därmed se ett mönster. Så i den här situationen i köket där det brann, så var det tre saker framförallt som inte stämde överens med tidig erfarenhet som skapade en varningssignal i det undermedvetna. Och det var branden var alldeles för varm för att vara en köksbrand. Och om det är varmt så skulle det vara mycket mera ljud. Och vattnet skulle funka och släcka, men inget av det fungerade. Så efteråt kunde han se att det bröt mot mönstret. Men det var inget han tänkte på just där i stunden. Anledningen är för att det undermedvetna
processa så otroligt mycket mer information. Och när ni nu lyssnar på mig och hör och ser mig, så är vi medvetna en liten del om vad kroppen tar in via våra fem sinnen. Och en norsk professor, man ska inte lita på normen för mycket, men den här killen kan vi lita på, säger jag. När jag står och lär ut om man ska lita på någonting mer än sig själv. Men då pratar han om att vi processar väldigt mycket information via våra fem sinnen, 50 miljoner bits per sekund. Och jämför med en radiosignal, när vi lyssnar på radio, så är det 16 000 bit. Eller om vi ska titta på tv, så är det ett antal miljoner bits. Så kroppen är otrolig att processa mycket information. Men upp till vårt medvetna kommer bara en liten fraktion av all den informationen. Men samtidigt ändå så processar vi kroppen saker som bryter mot det normala. Som brandmän, stridspilot och duktiga ledare använder för att komma åt. Och vad vi kan tänka är då att ju mer erfarenhet och ju mer kunskap vi har som vi kan relatera varje situation till, desto mer mönster har vi att jämföra med. Och ju mer mönster vi har, ju mer erfarenhet, ju mer vi varit med om livet, ju mer vi har processat det vi varit med om och dragit slutsatser från det, kan vi tänka oss, desto mer kan vi förstå och mer tillit. Och desto lättare blir det då att hantera en situation som brandman. Med oss med intuition då, om man blir riktigt duktig på det, så finns det väldigt mycket man kan lära sig för att bli en expert i att plocka upp de här mer subtila signalerna. Och det är kanske steg ett då, att först börja tänka att det finns ett undermedvetna som processar åt mig. För oftast är det som jag kan vara den där mannen när jag gjorde en del misstag och fortfarande gör. Att jag vandrar rätt ut i det blinda och sen trillar ner i någon smärtfull upplevelse. Men efteråt så märkte jag att det fanns en liten varnande röst som jag upplevde antingen med att kroppen spänner sig eller att jag får någon tanke eller vad det må vara som varnar mig. Som den här hunden, hey you're about to step into a hole, dogs can't talk. Så fortsätter vi. Någon som känner igen sig? Hoppas jag. Så vad man märkte vidare från att först erkänna då, eller tänka att jag ska lyssna på kroppen och det som är bortom mina känslor, men också mina känslor. Så märkte jag att brandmannen gjorde något som kallas mental simulering. På samma sätt som de här duktiga affärsledarna och olika personer som måste agera snabbt med lite beslutsunderlag under i kritiska situationer. Det är något som kallas mental simulering. Som vi tänkte brandmannen, när han först såg situationen och tänkte på att vara kvar där, så signalerar kroppen nej. Och han agerar rent instinktivt. På samma sätt som ett rådjur kan känna av ifall den blir tittad på. Eller människor kan förnimma att man blir tittad på, om man forskat en hel del. En kille som heter Rupert Sheldrake. Att nervsystemet plockar upp det för en del instinktivt försvar. Så kan vi tänka att kroppen känner av fara. Då plockar vi oftast upp första bästa lösning som kommer till en. Återigen gör en mental simulering. Och i detta fallet så berättar brandman att han fick en bild av att vi går därifrån. Eller en känsla att vi ska dra oss undan. Och känns det då bättre i kroppen eller intuitivt, så följer vi med på det. Det var så vi märkte att folk som är riktigt duktiga på att använda sin intuition. Och då kan man träna upp den förmågan att mentalt simulera. Till fördel för att då när vi fattar beslut, oavsett om det är att lyssna på en informationskälla eller läsa en teknisk rapport eller något annat, notera vad sker i kroppen när jag läser. Är det kongruent med vad jag läser och vad jag känner? Och bara för att få ett litet experiment på det när jag förklarar den här bilden, så kan vi tänka så här. Säg att jag skulle presentera mig nu och säga hej, jag heter Jonas Nordström. Och jag jobbar som både trauma- och stressterapeut, vilket jag gör. Då känner jag att det stämmer överens med sanningen. Och min kropp är med på det, mitt undermedvetna, reptilhjärnan, limbiska systemet. Men om jag istället säger namnet på en av mina bästa vänner. Hej, jag heter Thomas Nordin och jag jobbar som naprapat. Då känner jag att det stämmer ju inte. Men jag kan notera det i kroppen. Visst, här lär vi oss rocket science. Så vi tar en liten övning, och det är att med kompisen bredvid dig så säger du vad du heter och vad du jobbar med. Därefter vänder du dig till kompisen bredvid och säger namnet på en god vän. Och jag heter då Thomas Nordin och jag jobbar som bla bla bla. Och notera hur det känns i kroppen.
Så varsågoda, så får jag en liten paus här. Okej. Okay. Tror ni är snabba så vi rundar av den där. Får jag fråga, vad heter du? Gunlöv. Hur kändes det att ljuga? Nej, du kanske vill vara henne. Ja. Var det någon som kände skillnad? På vilket sätt? Okej. Okay. Yes. Så hur kändes det i kroppen? Du markerar lite runt. Och känslan. Konstruerat. Och sen mentalt kan vi tänka att det sker något också. Så vad man har forskat en hel del på och vad jag gjorde mycket i min doktorering var att modellera folk som var riktigt duktiga på att använda sin intuition. Och vad de gör är att de har massa ord för den inre förnimmelsen. Så på samma sätt som folk på Grönland kan ha massa ord för ordet snö. Kanske 16, 20, 30 ord, vet jag. Så för våra intuitiva signaler kan vi träna upp förmågan att detektera. Men intuitionen viskar oftast mycket med tyst volym så att man hör den inte. Vilket innebär att vi måste stänga av mycket för att lyssna. Och det ska vi snart träna på lite mer. Så vi tänker hur vi kan använda intuitionen. Och det är ju en väldigt förenkling av metoder som oftast tar flera månader att lära sig. Man kan bara träna på det. Men det är en liten introduktion bara. Och då har vi den här lilla musen som vill såklart komma till den gottiga ostbiten. Men är i en labyrint och har massa alternativ. Vi kan tänka i vårt liv så har vi oftast olika alternativ för vad vi ska göra. Gör jag inte det, vad händer då? Kanske jag förlorar det och jag borde ändå gå dit. För tänk om jag träffar någon person där eller jag träffar någon som jag kommer tycka om och kan bli partner med. Så vill man oftast gå in på massa stickspår. Men tänk om, jag säger inte att det är så, jag bara introducerar möjligheten. Tänk om det vore så att idag, om du tänker tillbaka på tiden, alla stickspår som vi har provat på, som vi har lärt oss mycket med. Men om vi redan innan skulle identifiera en del av dem så vi inte behövde gå in på dem och därmed spara tid till att göra det som leder i rätt riktning, det vill säga till ostbiten, utan att ha någon värdering. Oftast har jag lärt mig mest när jag ställer till det för mig själv. Okej, okay. Då kan vi tänka att den här lilla råttan redan innan, eller musen, kan känna av vilken väg som är den rätta. När vi pratar om intuition dock, det som gör det svårt, det är att det finns en hel del som förleder. Och jag pratade lite kort om tidigare att intuition och magkänsla behöver absolut inte vara samma sak. För oftast när vi får en intuitiv guidning, det vill säga får en ingivelse, det där ska jag göra. Och så känner vi en liten stund av exaltering, så kommer oftast rädsla upp. Men kan jag göra det? Vad händer om jag gör det? Vad kommer folk tänka då? Tänk om jag misslyckas? Och då har vi upp till vänster rädslor, den stora katten som kan ställa till det. Och det har en högre volym vilket gör att vi hör inte den här tysta intuitiva signalen som kommer inifrån. Men vi kan också ha förhoppningar som också kan leda bort det. Jag hoppas att går jag på den här festen så kommer jag träffa den här personen.
och så vidare. Så det kan vara lite tricky. Men man kan träna upp. Och vad jag menar med att vara intuitivt smart, det är att bli ännu bättre på att sortera alla intryck. Och därmed kunna använda kroppen som en kompass för att guidas i rätt riktning. Och sen se för varje gång jag gör någonting ifall det var rätt riktning. Och då kan vi, eller inte, då kan vi kalibrera kroppen ännu mer. Och samtidigt avgränsa. Det vill säga, oftast är inte problemet att vi säger ja till fel saker. Oftast är det att vi säger, eller säger ja till rätt saker. Utan att vi säger nej. Eller vi säger nej för sällan. Så genom att avgränsa ännu mer så blir oftast rätt alternativet kvar. Så att träning på avgränsning på olika sätt. För att till slut kunna få och finna sin nära vägen. Och tillbaka till pappa som när jag var 13 år sa att det där behöver inte jag tänka på som sexåring och sen att regeringen har rätt. Så upplever jag idag i dagens informationsöverflöde att nyckeln handlar mer om att hitta min egen väg, prova olika källor och leda dem tillbaka och använda kroppen som ett instrument för guida så att jag kan spara mycket mer tid. Så i min doktorering gick jag igenom 300 referenser med artiklar och böcker. Och de flesta av de böckerna kände jag bara intuitivt att jag skulle plocka upp. Medan många andra böcker som jag hade beställt hem öppnade jag aldrig. För att jag blev aldrig guidad att ta i dem eller när jag tog i böckerna så var jag inte intresserad av dem. Kanske slå upp och läste texten men det kändes inte rätt. Så plocka upp en annan bok och på en gång kunna ledas in i det som passade in i det jag skrev om. Så vi kan vara intuitivt smarta i tid av informationsöverflöd. Och min tanke är inte att vetenskapen ska överbevisa er eller att jag ska överbevisa er eller att jag ska överbevisa mig själv, utan snarare att ta det som en hypotes. Kan det vara så att om jag följer kroppen och mina ja- och nej-signaler kan jag guida snabbare fram till ostbiten? Eller som Einstein, kan jag komma fram till nya insikter mycket snabbare, mycket enklare, som oftast kan strida med omgivningen, men det är ändå värdefullt för just mig. Och min ambition är att bara introducera, bjuda in till att testa ifall det kan vara så. Och sen kanske vi ägnar resten av livet för att bedöma är det så eller inte så. Vi kommer tro ibland att det är så, ibland inte så. Men det får man se. Okej, då tänkte jag att jag ska träna lite. Så vi ska se om vi kan förnimma de här signalerna. Oftast är det lättast när man ligger hemma och slappnar av. Eller man har fått en massage eller man håller på att somna eller något. Men vad vi kan börja med är att på samma sätt som vi gjorde med att presentera oss med fel namn. Så kan vi tänka först på en situation som du trivs med. Jag kan stänga av den här för att komma efter. Så om du tänker på en situation, något som du tycker är roligt, om du vill, kan du blunda en liten stund. Något som tiden bara försvinner när du gör. Det kan vara någon idrott, det kan vara att träffa någon kompis. Det kan vara någon aktivitet där vi har lite flow. Och om du tänker på en sån situation så kan du faktiskt tänka att du är tillbaka i den situationen. Att du ser den personen framför dig, kanske hör ljud därifrån. Och om du ser dig själv utifrån så kan du landa in i dig själv i den situationen. Precis som du vore där, här och nu. Och bara notera hur det känns i kroppen. Och därefter, om en liten stund, kommer vi hoppa över till något som vi verkligen inte tycker om att göra. Något som tar energi för oss. Något som är kraft, en kraftansträngning att göra. Så när du vill kan du tänka på någon situation som tar väldigt mycket energi. Gå till jobbet. För en del kanske. Eller vissa arbetsuppgifter. Vi kan notera vad som händer med kroppshållning. Andning kan förändras.
glädjenivå kan förändras. Och vi kan ta under en minut två, dela med er av skillnaden mellan det som känns energigivande och det som inte känns energigivande. Två under en minut bara. Okej, vi rundar av där också. Okej, får jag fråga Åke här, hur upplevde du skillnaden? Jo, pulsen gick upp lite grann och andningen blev lite mer så där ansträngd eller vad ska jag säga. På det som jämfört med det som var jobbigt. Ja. Ja. Men jag valde en väldigt jobbig situation som jag var med i. Som fortfarande liksom det efter skalv efter den händelsen. Perfekt. Som, ja. Och där kan vi tänka att det är en del av fight flight mekanismen, en stressreaktion som dras igång. Som vi kan plocka upp väldigt bra. Hur många kände igen sig i att puls, andning kunde förändras? Och någon som kände spänning i kroppen? Någon som kunde känna temperatur förändrades subtilt, lokalt? Att det när det var det positiva att det expanderade? Att man sträckte sig lite mer? Kontra att man sjunker ihop? Jajamän. Så ta en litet barn, vi ger dem massa beröm. Så växer de oftast. Men ibland om vi klagar på dem och skäller att det där var en väldigt ful teckning du ritade. Hur kan du göra så där? Så sjunker de ihop. Jag har inte testat. Ja, mental simulering och föreställer mig. Okej, vi ska ta sista övningen här. Så att nu kommer signaler vara ganska snarlika. Så vi kan börja med att tänka på... vi börjar faktiskt med tvåan här för att krångla till det lite. Så vi tänker någon gång när kroppen har sagt nej tidigare. Ett exempel kan vara vi är i en relation. Kroppen känner att jag ska inte fortsätta med det här. Men ändå så fortsätter vi. Och kanske gör slut eller blir upp. Någon annan gör slut med oss ett halvår senare eller två år senare. Men vi visste det redan tidigare. Eller vi är på ett jobb. Och jag känner redan första veckan. En svag subtil signal i kroppen. Litet oro som varnar om någonting. Men vi fortsätter ändå ett halvår. Eller 10 år, hur envis man nu är, hur bra man är på att kämpa. Men vi visste det ofta tidigare. Och det är ett sätt att då kalibrera, att fånga upp de här intuitiva signalerna. För att sen då veta att har vi 100 gånger där kroppen har varnat nej och jag fortsatte.
Och så fick jag en massa smärta som jag i och för sig lär mig på. Men då kan vi börja lyssna mer på det nästa gång. Och det är lättare att ha tillit till det mönstret. Så vi kan börja med en situation som du tänker på. Där kroppen sa nej, du fortsatte ändå. Och efteråt så blev det lite smärta av det. Eller du märkte att jag skulle lyssna på nej-signalen. Så ta en liten stund. Fundera på en sån situation. Om det är kopplat till arbete, en relation, någon aktivitet man ville prova. För att huvudet kanske sa det, eller för att jag borde göra det, eller för att föräldrarna tyckte att jag skulle göra det, eller regeringen eller riksdagen. Återigen kan du tänka dig tillbaka till den situationen och drömma bort och tänka, nej, första gången jag förnimde den där signalen. Om det är först med en person. När var första gången jag kände att något var lite galet där? Eller kroppen. Eller med jobben. När var första gången jag kände att det där kanske inte är helt rätt med mig. För mig. Det kanske inte är kopplat till min fulla potential. Eller det jag brinner med för min passion. Och så kan vi notera var i kroppen. Förnimmer du det här? Är det magen, bröstkorgen, halsen, huvudet? Oftast är det ett område som aktiveras lite mer. Du kan lägga handen på det området ifall du vill. Man kan identifiera hur stort det är området. Är det en golfboll, tennisboll, handboll, badboll? Och sätta en matchande färg för att göra det lite mer visuellt. Och därefter hoppar vi över till nästa situation. Det är när kroppen sa ja, gör det där. Vi kanske blir lite rädda för att jag tänker, hur ska jag kunna göra det? Hur ska jag kunna flytta dit? Eller hur ska jag kunna bryta upp? Eller hur ska jag kunna ta det här jobbet? Och sen lite senare visade det sig att det blev riktigt bra. Till exempel när jag flyttade utomlands så kunde jag ibland känna att oj, hur kommer det här gå? Lämna allting, sälja av alla prylar. Lämna familj och vänner. Men det blev oftast väldigt bra ändå. Och denna gången notera var i kroppen. Verkar det reagera? Kan lägga handen där också. Och det är bra att kunna göra detta i folk, så är det oftast lite svårare kontra när man ligger hemma och tränar på det. Men sånt här gör vi med brandmän, tuffa, macho brandmän. Det kan de tycka känns lite fånigt ibland. Men oftast ändå inte, för att de vet att det har hjälpt dem så många gånger i farliga situationer. Och mig har det hjälpt många gånger faktiskt i krigssituationer när kroppen fångar upp fara innan det sker. Och då blir det ganska coolt efter ett tag att vara lite mjukis och lyssna på kroppen. Ett sätt att vara lite visare i sitt liv. Okej. Så om du nu skulle tänka på en situation, och du kanske har ett beslut du ska fatta. Om du vill träna detta hemma, du kanske ska byta jobb. Eller utbildning, eller bryta upp en relation, eller vilja skapa en ny relation, eller vad den må vara. Så vad man kan göra är att när man är avslappnad så tänker man på den situationen, en mental simulering. Och så noterar man var i kroppen som aktiveras. Är det ja-signalen eller nej-signalen? Och då kan man därefter gå vidare med en mental analys för att fånga upp budskap. Och det är ett sätt att hantera informationsöverflöde. Om man är intresserad av att veta mer om sånt här, kurser i detta eller stressreglering, så är ni välkomna att besöka min hemsida som är minskadinstress.se. Vi kommer snart lansera en ny metod för
för avslappning och stressreglering. Okej, tack för mig.